Det mesta talar för att den 31 oktober 1517 inte var något speciellt viktigt datum för Martin Luther själv. Inte desto mindre så har det blivit och är ett viktigt datum för de som har velat högtidlighålla reformationen. Och när vi nu har passerat den 31 oktober 2017 så är det därför på sin plats att fråga: vad av allt det som innefattades i reformationen är värt att lyfta fram idag? Vad kan vi lära av reformationen i Karlstad stift? Och vad bör vi lämna därhän? Det är väldigt lätt att rada upp det vi ska lämna därhän. Dit hör till exempel antisemitismen. Dit hör Luthers ofta ganska onyanserade och obehagliga sätt, oförskämda sätt, att föra polemik mot dem som inte tyckte som han. Dit hör också det uppenbara faktum att Luther levde på 1500-talet och vi lever på 2000-talet. Men vad ska vi lyfta fram? Låt mig få göra ett försök. Och låt mig få göra det genom att peka på tre aspekter där jag menar att vi idag har någonting att lära av reformationen. För det första, reformationen var en pedagogisk revolution. En revolution som på allvar räknade med och kommunicerade med människan på gatan, precis som vi hörde här. Det var ingen tillfällighet att världens första barnbibel skrevs av Martin Luther, Passional. Det är ingen tillfällighet att en av hans mest kända böcker, just den lilla katekesen, som var en grundläggande genomgång av kristen tro, som alla kunde ta till sig. Det var heller ingen tillfällighet att psalmsången plötsligt började blomstra. Reformationens sätt att paketera kristen tro genom ett lättillgängligt språk kombinerat med bra musik, genomtänkta bilder, är någonting som vi kan inspireras och utveckla än idag. Få känner idag till, eller allt för få i alla fall, att lilla katekesen och den första barnbibeln Personal från början var illustrerade och att det var illustrationerna som i många fall bar budskapet. I alla fall lika ofta som det var texten som gjorde det. Eftersom den stora majoriteten av människor inte kunde läsa. Reformationen låg helt enkelt i framkant när det gällde att kombinera ett substantiellt innehåll med en lättillgänglig presentation. Det fanns en kommunikativ bredd i reformationen. Man hade ett budskap och man hade ett budskap som man berättade på ett fräscht, folkligt och inte allt för sällan ganska humoristiskt sätt. Reformationen kommunicerade inte bara med de religiösa proffsen. Reformationen kommunicerade med alla. Det var det första. Att reformationen var en pedagogisk revolution. Nu kommer det andra. För det andra, reformationen handlade på många sätt om en teologisk fördjupning kring grunderna i kristen tro. Det var ingen lycklig tillfällighet eller slump att flera av de ledande reformatorerna var universitetsteologer. Tvärtom, den bredd man uppvisade i sin undervisning kombinerades med en teologisk fördjupning. Det var både bredd och spets samtidigt. Inte antingen eller, utan både och. Och det var en av hemligheterna bakom dess framgångar. Hade reformationen inte varit en teologisk upptäckt, inte varit en universitetsrörelse, hade den aldrig uppstått. Och detta är min andra poäng. Samtidigt som kyrkan ska kommunicera brett och öppet, ska hon också fördjupa sig teologiskt. Det är inte antingen eller, det är både och. Det är spets och det är bredd. Samtidigt. För såväl den anställde som för den förtroendevalde som för den vanliga kyrkotillhörige. För alla. För såväl vaktmästaren som för prästen som för kyrkvärden som för den vanliga kyrkobesökaren.
Och även för den Margareta som försöker hitta våran podd på nätet och aldrig hittar. Men någonstans har jag hört att någon sa att den som söker den finner. Inom parentes, om man googlar på han hette inte Luther, då kommer den sidan högst upp. Och där finns min och Margaretas podd, min och Åtfrids podd, min och Ulrika Svalfors podd, min och Sven Årnäs podd, men också alla de filmer som vi spelar in. Vi spelar ju in alla föredragen idag. De kommer att läggas på den sidan. Man googlar bara på han hette inte Luther. Det var den andra poängen, att det var en teologisk fördjupning. För det tredje, och den första var den pedagogiska delen, det andra var den teologiska fördjupningen. Den tredje, för det tredje, reformationen tog barn och unga på allvar. Jag nämnde världens första barnbibel förut. Den kom ut när Luther själv hade fått barn. Sonen Hans var i 3-årsåldern. Jag tror inte det var en tillfällighet. Och Luther betonade i samband med att han gav ut den första barnbibeln, och vi kan tänka att Hans är 4-5 år, i den 3-4-5 år någonstans. Han betonar då att det finns ingenting viktigare för kyrkan än att föra vidare det kristna budskapet till det uppväxande släktet, till barn och unga. Och en tid när allt fler präster prioriterar bort barn- och ungdomsarbete, så är det vår tid extra viktigt att slå ett slag för barns och ungas rätt att få ta del av sitt teologiska arv. Och här talar jag om barn- och ungdomsarbete i bred bemärkelse. Och här tycker jag att prästens närvaro är extra viktig. Inte minst i konfirmandarbetet, som har att göra med teologins betydelse i vår tradition. Helt avgörande. Svenska kyrkan har ju under de senaste åren varit väldigt upptagen av stora administrativa och organisatoriska frågor. Och det är inget fel i sig. Men nu är det tid för innehållslig substans. Och på så sätt så kommer reformationsåret lägligt. För även om den 31 oktober 1517 inte var något speciellt för Luther, så kan den 31 oktober 2017 vara det för oss. Det är tid för substans. Och det gör att vi har pratat om detta, att vi tänker inte sluta med Lutheråret nu när vi lagom börjar kunna Luther och börjar tycka att det är intressant med Luther, utan vi fortsätter med Luther in i 2018, men frågar oss, vad betyder det här idag? Och då tror jag att de här tre aspekterna är avgörande. Dels med undervisningen, den pedagogiska revolutionen, dels med den teologiska fördjupningen och avslutningsvis att fokusera på barn och unga och att ta vår egen tradition på allvar och att våga ta vår egen andliga tradition på allvar. Jag vill avsluta med att tacka alla som har gjort de här dagarna möjliga. Ingen nämnd, ingen glömd. Tack till alla föredragshållare, tack till ni som arrangerade den fantastiska gudstjänsten igår. Tack till alla som har hjälpt till praktiskt. Tack alla på stiftskansliet som har ställt upp så helhjärtat för att få till allt ifrån lutherkakor till mat, till boende och att allting har funkat. Tack allihopa. Jag tycker vi ger en applåd till allihopa som har varit med och gjort det här.